producenten och för Andreas Holmqvist. Oj, oj, oj! John Klingberg, den unge JVM-backen, tacklas in i Djurgårdens avbytarbås. Så jag tänkte bara höra om ni har märkt vilket jubel det blir när Djurgårdens Mika Zibanejad är inne på isen och när han visas uppe på jumbotronen här inne i hovet. Publiken älskar den här killen och det är inte konstigt. Han är 17 år gammal. Tacklingen som han gjorde och skickade ut Frölunda-spelaren i båset, den uppskattades utav hemmapubliken. Och han får speltid i 4-5 och allt möjligt. 17 år bara, Mika Zibanejad. Ja, för precis. Allting har ju handlat om Mika Zibanejad här i den andra perioden. Vi börjar väl med målet där. Vad är det för ett skott då? Nej, jag tänkte bara knäppa den på mål. Det var lite dålig vinkel, men han räknade inte med att jag skulle skjuta. Liksom, så att jag tänkte att det skulle bli lite överraskande och så svek den in. Vad säger du annars om er andra period? Vi kommer upp ganska bra efter första perioden, lite tveksamt. Sen vi växer ju längre perioden går. Då. Det ser ganska bra ut nu, bara trumma på i tredje. Men utdelningen också, den är ju i det närmaste extrem. Ja, precis. Nej, men det är skönt. Det är skönt när det är på så. Sen gjorde du en annan grej i den här perioden också. En spektakulär tackling. Ja, nej. Det var inte min tanke att dra över över sargen, men ja, nu blev det så. Det är väl en rolig grej också. Du får spela väldigt mycket i 4-5. Du tar tekningarna. Vad säger du om allt det här förtroendet du får? Det är jättekul. Jag hade inte räknat med alls det här förut, men... Jag försöker bara ta möjligheten när jag får den och göra det bästa av det. Du vet att du bara är 17, va? Oh ja, det är väldigt medveten om. Lycka till i fortsättningen av matchen.